fall tänka ofta att mitt jobb är ganska tungt för att jag möter människor där det är utmanande. Liksom, där i en kris eller någonting har gått fel eller ja, jobbigt krångel på olika sätt. Men jag tycker att mitt jobb är positivt för att jag får ofta komma in när någon är redo för förändring eller börja få vara med och skapa ett hopp och börja gå mot någonting nytt. Jag tycker att det är bland det största jag gör i mitt jobb är att skapa hopp om att saker kan bli på ett annat sätt. Det är inte så ofta vi gör hembesök, men det händer faktiskt. Om någon har svårt att ta sig till oss av någon anledning, att man kanske har en social fobi eller att man har många barn hemma så att det är svårt att komma loss eller vad det nu kan vara, då kan vi komma på hembesök. Det händer också att vi träffar ungdomar och liksom tar en promenad tillsammans eller något sånt. Jag är inte riktigt säker på att folk vet om att vi finns här och att man kan få hjälp av oss på det här sättet. Men vi är ett team på 4 personer och vi finns här och vi besitter lite olika kompetenser och vi är ganska olika som personer. Så jag tänker att vi tillsammans täcker ett ganska brett behovsområde. En grej som jag jobbar med som ligger mig extra varmt om hjärtat är Blåvingeverksamheten. Där vi har grupper och enskilda samtal med barn som antingen att föräldrarna har gått igenom en separation. Eller att man växer upp i en familj där det finns våld, psykisk ohälsa eller kemiskt beroende. Och det är så fint att få vara med de här barnen och hjälpa dem att sätta ord på sin situation. Att förstå att någon i familjen är sjuk i sina känslor och inte handlar om dem. Och på en termin hinner det hända ganska mycket med ett barn som går i grupp. Det är lite magiskt. Ett barn har lättare till förändring och förståelse och acceptans ofta än vad vuxna har.